25:36 läs ekvationen. Är en bok som har de använt två decimaler, så vi kan väl följa den också. Okej. Om man tittar på den här nu då. Du har multiplikation där. Det behöver du inte. Så kan vi dividera båda med 31. Så har vi, den här blir 1 nu då. Så har vi 2 upphöjt till 5x är lika med 101 dividera med 31. Sen tar vi, för att få lös med den x där uppe, för att få lös den x där uppe, så måste vi se till att vi tar logaritmen, log av 2 upphöjt till 5x är lika med lg med 101 dividerat med 31. Den måste gå ner. Så har vi 5x lg 2. Det var multiplikation där, multiplikation där också. Lika med lg 101 dividerat med 31. Sen allting som vi behöver inte i vänster led måste vi bli av med. Så 5 kan vi dividera med 5. Det vill säga med LG2 kan vi bli av med LG2 genom att dividera LG2. Sen den här blir 1 och den här också blir 1. Så har vi X är lika med LG 101 dividerat med 31 dividerat med 5 LG2. Eller ungefär. Ska vi se vår miniräknare om vi kan hitta någonting där. LG. Log av 101 dividerat med 31. Så. Dividerat med 5 multiplicerat med log av 2. Har vi där. Så här är 0,34. Ska vi prova B? Tar en annan penna. Så vi kan vara svart den här gången. Så har vi. Vi behöver inte 67 där. Så vi dividerar alla med 67. Så det blir 1. Så har vi 0,5. Upphöjt till negativ 0,6. X är lika med 305. Och då tar vi att bli att så att kan lösa x. Då tar vi log av båda led 0,5 upphöjt till negativ 0,6 x är lika med. Oj, den här är dividerat med 67, förlåt. LG 305 dividerat med 67. Det var lite trångt där. Efteråt, jag har inte. Jag gör lite fel där. Nu då. Den här blir måste gå ner. Enligt lagen så negativ 0,6x. Multiplicera med LG 0,5. Är lika med. Nej. Vad gör jag nu? Inte än. Här har vi LG 305 dividerat med 67. Då så. Nu har vi allting som vi inte behöver på vänster led. Ska vi bli av med. Där är multiplikation också emellan där. Så har vi negativ 0,6. Det blir log av 0,5. Så att den här blir 1. Där blir 1. Här är vi bara x kvar. Här är LG i parentes 305 dividerat med 67 dividerat med negativ 0,6 LG 0,5. Så att ungefär. Vår miniräknare säger så här. Nu ska vi se om vi kan hitta miniräknare också. LG
log av 305 dividerat med 67 dividerat med negativ 0,6. Oj, förlåt. Jag måste ha parentes. Negativ 0,6 log av 0,5. Så vi 3,64 har vi där. 0, säger jag. När jag har missat att det ska vara 3,64 ska det vara. 3,64.